Daniel, ja. Jag står här uppe på Jussa och fick höra att ni ska ha livesändning här ikväll. Jajamensan, vi ska köra lite studioprogram där vi summerar gårdagens match mot Olofström framförallt. Vi kommer att prata lite med Anton Persson och så ska vi blicka framåt mot söndagens derby här på Jussa mot Kallinge. Det låter väl kul? Ja, det ska bli kul. Ja. Är det mer än du som kommer att sköta detta? Jag har Jonte med mig idag, Jonte Nilsson, som gammal ärrad back i J20 här för några år sedan. Och som även kommer för att fungera som expertkommentator när vi livesänder matcherna på nätet. Är detta någonting ni kommer att fortsätta med här under vintern? Förhoppningsvis, vi har ju som målsättning att försöka återkomma i alla fall varannan torsdag och summera omgångarna mellan sändningarna så att säga och blicka framåt lite grann och se vad som kommer. Och så kanske då bjuda in lite gäster och sådär. Vi är bara på idéstadiet än så länge så vi får se lite vad som händer faktiskt. Ja, och då kommer detta sändas som är det TV Gojset? Det är TV Gojset och det hittar man via klubbens hemsida mörumhockey.se så kan man klicka sig vidare där och se våra sändningar. Ja, då ser man fram emot dig ikväll. Du är så välkommen, Bebe. Ja, tack så bra. Tack.